På tal om fotboll så är det fotboll imorgon. Ja. Jävligt bra. Fan, det är så roligt ut damlandslaget. De har ju typ 700 medaljer. Själv och herrlandslaget har 94. Ja. Bra. Men det vi ska spela nu är en fantastisk låt. Jag tänker, torsdagar är så himla mysiga. Skål. Nej, men det är alltid så här supertrevligt. Man kan sitta och köra. Hur går det? Det är bra. Att jag vill komma in i din hjärna. Ja. Nej, men skål på er. Återigen, stort tack för att ni har tagit er hit. Och har ni haft en trevlig kväll så sprid ordet vidare. Lägg ut på alla sociala medier ni har. Och skriv att Anka Jäm, de är superbra. Och har ni andra tankar så får ni gärna hålla käft. Den här låten skrevs av en herre som också är en sån här legend. Jag pratade om Rakore förut och pratade om Robert Robertson. Det är liksom bara gubbar i och för sig. Men den här låten liksom slog igenom när en kvinna gjorde den. Hon heter Bonnie Raitt. Och han som skrev den John Prine, och det var lite så här, han har en grym, när ni går in i hans låtskatalog så fattar ni, han är liksom en sån här, han blir bland alla stora har honom som hjälper på vänster, Springsteen och även Dylan och där. Det har liksom skitit sig. Så det är dagens tema, det är kärlekslåtar som är när kärlek är som sämst. Och den här låten handlar verkligen om det. Just a free rambling man.
'cause I woke up.